Vi ska titta på Finnis tidsaxel om du har den, Maria. Bör du väl ha någonstans. Där har du den. Vi befinner oss egentligen i vår lilla tur här kring Finni 1824-1827. Vi ska alltså småningom ta oss till väckelsen i Rochester och stanna till där. Sen ska vi åka vidare och egentligen avsluta Finni idag. Det är ju så att med denne Charles Finni, som är kanske världshistoriens mest berömda predikant. Och han, om man tittar på årtalen där, så kan vi plocka in att 1824 gifte han sig med Lydia. Och han fick en dotter 1828, en son 1830, 1832 får han en annan son, 1834 så får han en dotter, 1843 så får han en dotter och 1847 så dör alltså Finnis fru, hon heter Lydia. Som i sig var en väldigt fantastisk person. Jag har inte hittat någon bild på henne eller är osäker på vem det är. Men bland annat så var hon ju med i det bönegänget som bad till Gud ända tills Charles Finni blev frälst. Och hon var 12 år yngre än honom. Och hon började resa med honom och hon startade även en organisation i New York. Som arbetade emot prostitution som var oerhört utbredd och vanlig i de stora städerna. Så hon var en fantastisk människa men dog dessvärre väldigt ung då, 43 år gammal. Och det berättas ju om Charles Finni att han blev ju så oerhört skadad av detta. Men trots detta så gifte han om sig året därpå med en som hette Elisabeth. Och när hon sen avlider i TBC så gifte han sig 1865 med Rebecca. Och han fick leva med henne 10 år innan han dog. 1875, 82 år gammal. Men just nu så om man kan dela upp... Om man kan tänka sig Finnis liv så här. Så jag ser om jag kommer i kameran här framifrån. Så kan jag illustrera lite bättre. Om vi har Finnis frälsning här då. Vid den här flaggan. 1821 blev han frälst. Och det var ju fantastiskt. 1800, här kommer vattnet, 1824, det syns inte bakom den här, då ställer jag något annat där, jag håller upp, jag ställer denna där, och det är när han började predika, och redan från 1824 till 1827 egentligen, så får han ju en våldsamt uppsving i förkunnelsen och han predikar då i mest små byar och små städer och samhällen i staten New York i nordöstra staten New York, du vet den, ja, där har du bilden med alla platserna i staten New York. Han predikar under de här åren. Och det blir ju väckelse på varenda plats. Det går fram som en prärieeld. Så det är fantastiskt. Men jag ska försöka bara, om du tar bort den igen. Och så kommer vi till den egentligen toppen av hans karriär. Som evangelist. Och den inträffar alltså 1830-31. I det som vi kallar för väckelsen i Rochester. Och det är att han har lämnat nu småstäderna och han börjar nu söka sig till de stora städerna. Och där når han ju de stora massorna. Men redan är han omtalad i hela Amerika. Och han är verkligen ett smort redskap av Gud. Och han upplever verkligen väckelsens ande. Var han än kommer.
Och jag brukar ju läsa Johannes 16 och 8, där det står om den helige ande. När han kommer ska han överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Och det är precis vad den helige ande gjorde genom Finnis verksamhet. Och jag läser också i Efesierbrevet 4 och 11, där skriften säger att han gav, alltså vem? Jesus gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare. De skulle utrusta de heliga till att utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp, tills vi alla når fram till enheten i tron. Och här hade vi två saker som strålade samman i Finnis liv. Va? Hörs jag inte? Och två saker som strömmade samman i Finnis liv. Det var den helige andes smörjelse. Han blev ju andedöpt samma dag som han blev frälst. Och just detta att han hade då en kallelse ifrån Gud att vara evangelist. Mycket har hänt i Finnis liv redan vid den här tiden. Och jag tänkte vi skulle ge oss ut på en färd från egentligen nummer 14 där, från Småland till Rochester står det väl. Och vi gör så, vi längst upp har du den tror jag. Och nej, från Småland. Nej. Nej, längre upp. Har du något som heter nummer 14? Yes. Vad heter den? Till England och Skottland. Nej, fel. Nej, då får jag komma. Nej, jag kommer. Jag kommer. Finns historia för att vi beger oss från Småland, över England, över Atlanten. Vi kommer till platsen för där Finni föddes. Först kommer vi till Plymouth. Bara för det var dit de kom, de första kristna, för att bygga ett liv i Amerika. Men här kommer vi nu till Finnis födelseplats som heter Warren. Och det ligger i Connecticut. Och därifrån så beger vi oss till platserna där han växte upp. Du har en plats i Oneida heter det. Och därifrån far vi med Google Earth hjälp till en annan plats dit de flyttade, uppe vid Ontariosjön. Och den hette Sackets Harbor. Det var säkert en ljuvlig plats att bo på olika sätt. Men vi beger oss därifrån och kommer iväg på olika platser där han fick sin uppfostran och sin kunskap. Han åkte till Hamilton College där Finney studerade i 2 år. Och så småningom så blev han så pass utbildad, ung som han var. Så han började jobba som lärare mellan 1808 och 1812. Gick ju till på den tiden så att det var elever som ofta fick åka och undervisa. Och nu åker vi ner till New Jersey där också Finney jobbade som lärare 1814 till 15. Och däremellan har han varit och jobbat hos en farbror på gården i 2 år, om jag inte missminner mig. Och därifrån drar det iväg då till platsen Adam.
där Finney jobbar då som advokat. Alltså han utbildar sig och det tredje året så får han jobba som advokat 1821. Men det är ett gripande år därför att det är det året han blir frälst. Och 1824 börjar han predika. Han har blivit avskild och den största första väckelsen är 1824-25 i Evan Mills. Därifrån så där han jobbade som deltidspastor. Han jobbade som deltidspastor också i Antwerp. Där det också blev väckelse de där första åren. Och det var dramatiskt värre. Och det finns ju beskrivet. Och jag har ju redan berättat om mycket som hände. Vi åker till guvernör. Väckelsen var samma år där. Och därifrån så, och hela tiden mötte han ju nya predikanter som absolut ville ha besök. Så han åkte till DeKalb, det var väckelse där. Och gripande historia givetvis med alla dessa människor som omvände sig i hundratal. Församlingarna mångdubblades ju under hans verksamhet. Här har han kommit ner till en större plats som heter Rome utanför New York i januari 1826. Där människor börjar komma till tro. Och i Utica, det var också ett större samhälle 1826 i februari till maj där. 3 månader och de räknade ju de frälsta i hundratal och tusental redan. Och nu får vi se var vi tar vägen. Vi kommer alltså till platsen Auburn, där var han också väckelse i juni till augusti 1826. Han kom tillbaka 1831 för en stor väckelse också. Och därifrån så red han vidare då. Antingen till häst och agn eller bara på häst till Stefanstaden, Stevenstown. Väckelse i juli till oktober 1827. Och vi pratar alltså riktiga väckelser där människor går med syndanöd och gråter på gatorna. Och det är starka saker. Nu börjar han åka till de stora städerna. Du har Wilmington i 1827 i december. Det ligger ju närmare New York där nere. Du har Philadelphia. Dit han också kom i omgångar 1828 och nu började människor i tusental börja ropa på honom. Och nu är det de stora församlingarna i den stora städen som kallar på Charles Grandison Finney. Och så reser han så småningom då till Reading som var en mindre plats på den tiden 1829. Men det är väckelse som skakar städerna. Skakar, det är det enda man pratar om. Och väckelserna blir eller förvandlar städerna. Så att till och med häkterna är tomma. Han reser till Columbia, New York, väckelse 1829. En liten plats nu, men kanske större då. Och därifrån så reser han ner till söderut igen till New York. Själva staden New York på Manhattan där har en väckelse mellan oktober 29 till 18 maj 1830. Han var även där 1831. Och därifrån så får han då en kallelse till den stora Rochester-väckelsen som inträffar 1830-31 och även 1842 och 1855. Och det här är omtalade platser för att om och i kring denna väckelse i Rochester så säger då kyrkohistorikerna att det var 100 000 människor som blev frälsta där på ett år. Och det var kanske 130 städer runt omkring som blev berörda. Vi tar en paus där.